Här visar Rickard Sjöberg upp sin superkropp på Instagram. 47-åringen berättar att intresset för träning alltid funnits med men att familjen och yrket kommit i vägen. Det är de senaste fem åren som han hittat tillbaka till den aktiva livsstilen. Och en av anledningarna till den nyfunna motivationen är att han nu tränar tillsammans med sin fru Annika Vibeck. På grund av skador i både knän och axlar började TV4-profilen använda roddmaskinen, vilket ledde till att han deltog i rodd-SM. Där var han 18 år äldre än den äldsta av motståndarna. Men trots sin fallenhet för rodden hamnade han på en delad sista plats i SM. Själv säger Richard Sjöberg att han fokuserar på sina egna mål istället för att tävla mot andra.